Nu befinner vi oss på miljöförvaltningen för att vi ska få veta hur en livsmedelskontroll går till. Hej Caroline, vad är det du ska kontrollera egentligen? Jag ska kontrollera att verksamheten följer lagen. Den som driver ett livsmedelsföretag ska alltid kunna garantera att maten är säker och att den är rätt märkt. Innan jag åker iväg måste jag läsa igenom rapporter för att se vad vi kontrollerat tidigare och hur verksamheten har skött sig. Häng med! Hej, jag är från miljöförvaltningen. Jag ska göra en inspektion idag. Jag ska ju prata med köksmästaren. Hej och välkommen. Vem är det egentligen du brukar träffa när du är ute på en sån här kontroll? Idag ska jag en oanmäld inspektion och då pratar jag med just de som jobbar idag. Annars gör jag en fördjupad inspektion och då så pratar jag med antingen ägaren eller den som är ansvarig. Ska vi gå vidare och titta på köket? Ja, det gör vi. Jaha, nu verkar det som vi ska kontrollera hur de sköter verksamheten. Men vad ska du titta på då? Idag ska jag kontrollera rengöring, temperaturer och allergikosthantering. Det är viktigt att dessa är godkända för att få vara livsmedel i. Men det ska jag kontrollera nästa gång. Varför är det så viktigt att det är rent? Lite skit gör väl ingenting? Jo, det måste vara rent så att inte bakterier eller allergener sprider sig till livsmedel där det inte ska vara. Och gästerna kan bli sjuka. Känner du så gott det doftar? Provsmakning ingår inte i vårt uppdrag. Det är viktigt att varm mat är riktigt varm och kall mat är riktigt kall. Kakor? Är det fikapaus nu? Nej, vi fikar inte när vi är på våra kontrollbesök. Men nu ska vi gå och kolla på hur dagens allergikost hanteras. Ja. Här har vi allt om specialkosten på skolan. Ja, jag ser det. Ni har både mjölkfritt och laktosfritt. Ja, visst. Ja, men det ser bra ut. Vad lagar du för något? Jag har börjat på den mjölkfria kosten här. Jaha, vad är det för mjölk du använder? Oj, det här är inte rätt. Caroline, är kontrollen färdig nu? Ja, nu är vi klara i köket men nu ska jag och köksmästaren gå igenom kontrollen. Vem sitter där? Då ska vi gå igenom kontrollen. Ja. Ser jättebra ut med temperaturerna, både kylförvaringen och värmen på den varma maten. Sen rengöringen jättebra också. Och ni måste se över allergikosthanteringen så det som hände med mjölken inte händer igen. Det lovar jag att vi ska göra. Bra. Hur gick det nu? Ja, nu har vi gått igenom kontrollen och den här gången blev det en avvikelse som vi ska följa upp i en extra offentlig kontroll. Men om det inte hade varit någon avvikelse så hade det kunnat bli en smiley. Men vad är en smiley? Det här är en smiley. Den talar om för kunderna att den senaste kontrollen var utmärkt. Nu ska jag vidare till kontoret och skriva kontrollrapporten. Hej då!